vårt hus. Och medan videt gör bort av krus, den det vill bruka här idag, han väljer sig ett annat lag. Langa i trinka, gärna var sin kotlett. Och lätt, att ned ska slinka. Åtminstone en raggmunk kan ni väl bjuda på, och något att dricka. Sitter där på krogen hela dagen tror.